Hejsan, Thomas Persson heter jag och jobbar som byggnadsingenjör och tekniker på Fischer. Jag tänkte idag visa lite om vår nya produkt VBSM. En torr och enkel metod att återförankra murade fasader, fasadväggar som håller på att falla där. Det är ett stort problem i Sverige idag med många miljoner kvadratmeter vägg som håller på att rosta ner och falla ner. Vi har då vidareutvecklat vår gamla system som bestod av en hylsa som man förankrade med hjälp av ankarmassa in i väggen. Den har vi nu förenklat genom att ta bort ankarmassan och köra med en dubbelplugglösning istället. Kortfattat så ser det ut så här. Man borrar in ett hål i väggen, man stoppar in sin långa plugg och man skruvar in den och på så sätt så återförankrar man tegelväggen i byggnadsmaterialet. Den fungerar både att använda i stenen och i fogen om det finns någon fog kvar att montera i. Det här är någonting som vi tror och hoppas på kommer bli en stor vinst. För problemet som sagt var att det finns nästan 80 miljoner kvadratmeter fasadvägg som kan uppbringa det här problemet. För övrigt Fischer, ja, vi har ju allting från den enklaste lilla gråa universalpluggen upp till mer avancerade infästningar för ankarmassa, kemiska infästningar med dynamisk belastning, sprucken betong etc. etc. Så mitt tips till er, kontakta Fischer om någonting är problem och ni behöver hjälp med någonting. Tack! Tack så mycket!